Zombie apocalypse. Boom, what up, what up? Tjena. Honest bananas. Nah, this is dirty. 18 plus, det är 18 plus, det vet ni. You know, it's 18 plus. Om du inte har 18, kan jag ta ansvar för. Just en och dricka från Overhyped. Ho, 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 Santa's coming. You better watch out. This is nasty. It's just nasty. Man, you know, I like the nasty. Det var hunden som skulle upp. I alla fall. Boom, tjena. Så vi ska alltså testa den här. 32 milligram koffein. Så som klassisk Red Bull. Shit, som solen kommer. Jag tänker att klaga. Så kan inte. Det var bara nu. Jag vet inte hur mycket stör. Du flyttar den lite så. Knäcka den. Alltså, min teori är fortfarande att, ni vet hur många jag har testat här, säkert, det måste vara 20 nu. Det är generellt, jag tror det är typ samma. Jag tror det är lite så som ja, nu finns inte blåvitt längre. Men alla de här andra, Budget och Ica Basic och sånt, de köper ihop massa andra märken, mindre märken. Och sen levlar de om dem som sina egna, det är så de fungerar ju. Eldorado, alltså alla. Så det är så alla de egna bolagen fungerar. Så de görs liksom inte under det. Så att, och jag tror de gör samma sak. De hittar någon sån här dricka, några kronor, och så smäller de på de här lapparna. Och så tar de typ 30 spänn kanske, skulle jag gissa. Jag vet inte exakt, men jag skulle gissa typ 30 spänn. Men vi smakar den, man vet aldrig. Den luktar gott. Alltså jag har inte haft så mycket problem med smakerna för. Fast så det har ju inte med priset att göra, det vet ni. Jag gillar alltså Lidl som kostar liksom några kronor. Jag gillar parking och sånt. Så det behöver inte ha med priset att göra dumt. Det är inte det jag menar när jag kallar liksom billigt. Tack, sorry. I'm not gonna edit that out. Oh, jag vet inte om jag gör. Paraboy ska ge mig lektionerna. Om man klipper. Jag vet inte om jag gör. Det programmet jag har sett. Det programmet jag har sett bara ihop de olika filerna. Så att jag vet inte hur jag. Men he's gonna show me. He's gonna help me. I alla fall. Ta en flapp till. Alltså den här var inte givet, jag vet inte varför. Jag vet inte om det är så att den har... Nej, det är över ett år kvar. Jag vet inte om det är så att det kan vara så till exempel den batchen de har köpt in då. För de har ju inte från samma... De har ju inte från samma tidperiod som alla de andra jag testade. Att den de har köpt in då kanske är riktigt dassigt, mögigt kast. Jag vet inte vad jag ska använda för uttryck. Dåligt. Ursäkta. Jag tror att de flesta som tittar är inte skåningar. Spelar ingen roll. Vi är alla samma familj. Vi är alla svenskar. Eller europeer. Eller världsmedborgare. Kalla vad ni vill. I don't give a flying beep. Men åter till drickan. Nej. Två små, pang pang. Den är en zero, så den får smälla. Men det var en jävligt rolig bok faktiskt. Det var jävligt stor, det var en tänkte att alltså, ha liksom jättepryd familj typ. Och ge och ställa en sån i kylen. Ja. Fy fan vad roligt. Det var jävligt roligt faktiskt. Konkel bara, alla de som finns liksom. Ja. Med det sagt, glöm inte att prenumerera, glöm inte att tumma upp videon, glöm inte att skriva kommentar, glöm inte att skriva spela kärlek, glöm inte bara så. Alltså.
hänga med familjen. Men, nej. Köpa inte. Overhype, ni har fortfarande inte ringt mig. You know. You know.